Tjena Alle, kom igen, kom ihop. Bra, kom igen. Sätt en basbas. Gå in koppla och sätt lite fart på honom. Kom igen. Kör lite med honom. Kom igen. Ja, den kom igen. Ja, men. Tryck in axeln. Kom igen. Ja, tryck in där, in där, in där, in där. Kom igen Allen, lägg på, lägg på. Han går direkt. Kom igen. Kom igen Allen, du vill. Där Allen, kom igen, tryck, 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 driv, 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 driv. Bra Allen, bra Allen. Bra Allen. Skit. Kom igen. Jobba där nu. Kom igen Allen, kom igen Allen. Kom igen nu. Kom igen. Kom igen Allen. Det är in där, det är in där, det är in där. Kom igen. Kom igen Allen, framåt, framåt. Kom igen. Bra, det kom igen nu. Kom igen. Jobba där från Allen. Kom igen. Men Allen, han är trött Allen, jobba nu då, sista! Koppla där nu. Oj Allen, in och koppla! In och koppla, nej. Kom igen, in och koppla! Kom igen Allen! Jobba nu! Ja Allen! Minus poäng, du har den, du leder Allen! Lås upp nu Allen! Jag fick ett minus Allen, kom igen! Jobba nu! Kom igen Allen, du är inte trött, kom igen! Kom igen! Han måste gå på avslut. En minut. En minut ska. En minut, lås upp Allen. Kom igen. Lås upp. Låt inte han skjuta runt dig. Kom igen. Jobba. Bra Allen. Bra, bra. Kom igen Allen. Jobba, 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 jobba. Tung, tung, tung. Lägg tyngd på honom nu. Lägg tyngd på honom. Oj, vad tyngd. Släpp in honom. Tucka in nu. Kom igen. Ja, då sitter Allen. Kom igen. Kom igen Allen, tryck upp honom, tryck upp honom. Hucken är inne, kom igen. Ja, kom igen. Där är jag, där är jag. Bra. Kom igen. Jobba nu Allen, jobba där på den. Ja, båda hucken är inne, kom igen. Det är poäng. Bra, bra Allen, kom igen, kom igen, kom igen. Det är inte lång tid kvar nu Allen. 10 sekunder, kom igen. Bra Allen, kom igen, kom igen. Jobba, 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 jobba. Bra Allen! Vinnare, poäng. Allen, hur känns det där? Det känns skönt. Första matchen förlorar, men det går bra. Vinner denna. Jag förstår. Ja. Hur länge har du hållit på med brottning? Ungefär 2 år. Drygt. Och vad är det som är det roligaste med att brottas? Alltså, jag menar, man väljer ju inte att slåss annars kanske. Eller man vill inte ha stryk på gatan direkt eller på krogen liksom. Nej, här slåss man ju på brottas på samma regler. Mm. Ute på krogen är det ju inte spott, är ju, alltså man vill ju döda varandra. Här är det ju inte att man ska döda varandra, det är en spott. Ja. Liksom. Har det hänt att du har använt några moves på, i någon sån fight någon gång? Alltså utanför? Utanför? Ja. Nej, det har jag inte. Nej. Man brukar hålla sig ganska lugnt och ta det liksom, prata med personen och gå inte på direkt. Alltså jag som inte håller på med kampsport alls eller vet så mycket om kan ju undra varför gör man det? För det gör ju ont. Alltså det ser ju inte skönt ut och man blir ju jävligt svettig. Ja, men vissa tycker om att dansa, vissa ja. Tycker om bollspotter liksom. Det är en fysisk grej som jag tycker om. Ja. Men är det någon maktgrej att liksom... För mer liksom. Nej, man får ju göra ganska mycket grejer liksom. Nu ser vi här, vi slänger varandra och så. Ja. Efter matchen, tack för en god match. Mm. Inga sura miner. Fotboll. Nej. Efter matchen kan man ju liksom vara tjur på varandra. Ja. Så jävligt kul spot att hålla på med. Det är väldigt kramigt i alla fall. Ja, det är det. Vad gör du när du inte brottas? Jag jobbar och tränar. Vad jobbar du som? CNC-operatör. Mm. Yes. Okay. Och sen... Jag bor ju mitt i Småland. Mm. Så blir det en bit att åka till träningen.
som innan tränade här i Skene. Nu har jag hittat ett ställe 4 mil ifrån. Mm. Så det är kul att hålla på, men det finns inte, det håller på att bli större. Mm. Du vill fortsätta och ja, bli riktigt stor inom det? Det är målet. Ja, det är ju målet. Man vill ju testa sig själv. Sina gränser. Skulle du rekommendera folk att börja liksom, att det ska bli större? Att även tjejer, för det är ju tydligen inte så mycket tjejer som håller på. Ja, det är ju väldigt mycket tjejer som är intresserade. Mm. Liksom är ju många som vill prova, men de vågar inte. Nej. De ser ju det värsta som finns, UFC och sånt, och blir ju lite så här skrämda av det. Mm. Men de flesta som vet om vad det handlar om tycker det är skitkul. Vad är mardrömmen då i en match? Mardrömmen? Vad är det värsta du har varit med om? Det värsta jag har varit med om är att man plantar sig. Liksom, man tänker sig inte för, man är för ivrig. Mm. Glömmer bort sina taktik, allt som man ska göra, och bara gå rakt på. Mm. Och det är då man förlorar. Man måste vara taktisk. Mm. Och en drömmatch då, hur ser den ut? Drömmatch? Ja, det är att man knockar någon annan. Eller, ja. Du ser. Ja, men det är ju. Man vill ju vinna på så snyggt och så snabbt som möjligt. Liksom. Ja. Eller drömmatch är ju egentligen att det är en jämn match och så vinner man till slut. Visst, det är jättefränt att komma och slå någon match ner. Okay. Det är roligare att man får kämpa. Möta liksom. Ja. Härligt. Så, vad är ditt hemligaste move? Ditt hemligaste move? Om jag skulle liksom få ner dig, vad gör jag då? Vad är din svagaste punkt? Ja, jag har ju mina fördelar och nackdelar. Mm. Och... Vill du visa? Nej, det... Det är hemligt? Det är hemligt. Men det är bra, det gillar jag. Stå på dig. Yes. Lycka till. Ja, tack så mycket. Tack. Hej. Hej.